Laura Ian och Let's Dance. Undrar vad Carola kommer hitta på. Det är synd att man inte får ha de här Jean Paul Gaultier-klänningarna. Jag är ju så snygg i dem. Förbannade public service att sitta på dem. Men det är i alla fall kul att vara med David. Och ja, tänk om han hade varit lite äldre. Då hade det kunnat bli en rumba. 12 poäng. Oj, aj, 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 aj. Och nu gick ryggen av. Jag märkte ju att det skulle komma. Aj, aj, aj. Nu får David ta hand om mamma ikväll. Oj, åh, jag får fråga Susanne Axel. Hon måste ju ha några råd för att jobba med doktor. Oj, oj, oj. Nej, nu vill jag ha massarin.